Då såg jag att de var hemskt unga. Så den ena av dem, han som var modigast, han kom fram till oss och satte han sig på huk bredvid Katarina. Så låtsades han var upptagen av sin ena fot och började peta sig mellan dem. Både på en ö närheten, men hon hade paddlat över till vår strand för att se om hon var ogenerad. Vi låg där bredvid varandra alldeles naken och solade oss. Somnade vi lite, vakna och smodde in oss. Vi hade sina hattar på huvudet, vi hade sina billiga basthattar. Vi hade ett blått band under mina. Så låg jag där och tittade fram under hattarna. Kika ut på landskap och så lustigt liksom. Plötsligt vill jag se två figurer som hoppar omkring på klipporna och så. Jag tar på mig badkrappan, men jag bara låg kvar och låg på magen och stjärten, du vet. Alldeles ogenerad, alldeles lugn liksom. Hela tiden hade jag Katarina bredvid mig. Med sina bröst och sina tjocka lår. Bara låg där och fnissade lite för sig själv.